Dumt. Dagens musikgäst har dock inte sålt så mycket än av sitt debutalbum Glowing With You. Anna Maria Espinosa kommer säkert att sälja väldigt mycket, mycket bra platta, tycker jag. Ja, det är det. Ur den så ska vi få höra A Little Moonlight nu nämligen. Är du beredd? Vi kör.